Hej och välkommen till Plugg efter plugget online. Den här filmen, den femte i serien om potenser, så tänkte jag gå igenom lite grann hur man multiplicerar och dividerar tal i grundpotensformer. Va? Först har vi ett exempel här, där jag ska multiplicera två stycken tal i grundpotensform. 4 gånger 10 på 83 gånger 6 gånger 10 på 86. Egentligen står det här 4000 gånger 6 miljoner. Nu ska vi se. Här är multiplikation. Det är gångertecken överallt och då kan jag möblera om det lite grann som jag vill. Så att jag kan skriva om det på det här viset. 4 gånger 6 gånger 10 upphöjt till 3 gånger 10 upphöjt till 6. Jag har flyttat om så att jag har fått de här ensamma vanliga siffrorna man säga, för sig och potenserna för sig. Det är det som är vitsen. Nu är det lättare att se vad man ska göra här. Va? Här har vi en vanlig multiplikation. 4 gånger 6. Ja, det är 24 va? Och här har vi två potenser gånger varann. Och då är det potenslagarna som gäller. Va? Och då vi tittar på de andra filmerna så har vi lärt oss att då kan man faktiskt lägga ihop exponenterna om det är samma sorts bas här. Va? Och nu har vi 10 potenser så det är lugnt. Jag kan alltså tänka att jag tar då får 3 plus 6 som är 9. Alltså 24 gånger 10 på 89 är svaret här. Va? 24 miljarder. Jag har fått ett schysst svar här som är helt rätt, men det är inte i grundpotensform, tråkigt nog. För grundpotensform då måste det här talet vara mindre än 10. Och för att få det mindre än 10 så kan jag peta in ett decimaltecken här. 2,4 istället. Då har jag gjort det här 10 gånger mindre. Och då måste jag göra det 10 gånger större för att liksom få jämvikt här. Så då blir det där 10 upphöjt till 10 istället. Exakt samma sak där. Fast det där är grundpotensform. Om vi istället dividerar två tal av grundpotensform med varandra. Eller jag i och för sig, det här är inte grundpotensform men strunt samma. Om vi dividerar de här varandra så kan du också dela upp det här. Att ni tar först de vanliga siffrorna här och delar dem med varandra. 15 delat med 3, ja det blir ju 5. Helt vanlig division va? Men sen här så kommer det två stycken potenser delat med varandra. Och då är det potenslagarna som gäller. Då ska vi inte dela 4 med 2. Utan då skulle man ju ta de här exponenterna minus varandra. 4 minus 2. Så det blir alltså 10 upphöjt i 2. Så 4 minus 2. Och här fick jag ju svaret direkt i grundpotensform. För den siffran är mindre än 10. Va? 5 gånger 10 på 82. Alltså 500 svaret där. Tackar. Thank you.